Hejsan. Jag heter Charlotte. Jag var 15 år. Då skrev jag på min Lunarstorm-sida att jag var bisexuell. Och alla visste det. För att alla hade ju Lunarstorm på den tiden. Så alla som jag kände. Utom mina släktingar och min mamma och pappa och sådär. Så en dag så skulle jag gå på fest. Sen kom jag hem. Inte så sent faktiskt. Och så kom jag hem. Och då stod hon i hallen och hon var arg på mig utan anledning. Jag fattade inte varför, för jag hade ju faktiskt ingen aning. Anledningen till varför hon var arg, det var för att hon hade skapat ett konto på Lunarstorm. Och så hade hon gått in på min sida för att kolla vad jag hade skrivit där. För hon, jag hade ingen bra kontakt då, så att hon visste inte vad jag höll på med. Ja, jag kanske ska gå och sätta mig. När jag var på den där festen, då så hade min mamma gått in på min Lunarstorm-sida och sett att jag hade skrivit att jag var bisexuell på sidan. Det var ju inte så kul. För att jag ville ju liksom berätta det själv. Jag hade inte ens haft en tanke på att säga någonting till henne. Jag hade liksom inte ens haft en tanke på vad det skulle få för konsekvenser att komma ut till sin mamma. Men hon konfronterade mig och sa, hur i helvete kan du skriva det här på internet så alla kan se? För att hon trodde ju inte mig. Jag har ju alltid varit lite extrem liksom med känslorna och allting. Så att hon trodde inte på mig liksom. Hon trodde att det bara var en fas. Och det förstår jag, eftersom jag inte är en person som tänker innan jag handlar. Jag bara gör saker. Jag är rätt extrem liksom. Hon var arg på mig för att hon trodde att det var någonting dumt och konstigt. Hon hade inte kommit i kontakt med någon som var lesbisk eller bisexuell innan. Alltså jag var inte bisexuell, jag kom ut som bisexuell först. För att det var enklare. Vad gör du? Jättegosig. Världens söta. Det var liksom första gången som vi hade ett riktigt, riktigt stort gräl. För min läggning då. Hon var mest orolig för att hon skulle få sparken från sitt jobb. Och att jag skulle bli nedslagen och kanske ännu mer mobbad än vad jag faktiskt redan var. Vi pratade inte så jättemycket med varandra på typ en eller två veckor. Sen så kändes det som att det hade börjat smälta in lite grann. Hon var ju trots allt rätt öppen hjärtlig av sig. När det hade börjat smälta in så var det lugnt. Det var precis som vanligt. Efter att jag hade kommit ut, det var hon som gjorde sig att komma ut, men jag kom ut, säger vi då. Då grät hon lite smått och sa att, nej men så är det inte. Du är inte bisexuell, du är lesbisk. Och tänkte jag, skitsamma, okej, fine. Jag är lesbisk. Är du nöjd nu eller? Och sen så, efter det så var det liksom tillåtet att vara helt lesbisk. Det var inga fler killar som gällde. Jag ville inte ha killar, jag tittade inte på killar, jag drömde inte om killar, jag dagdrömde inte om killar, jag nattdrömde inte om killar. Jag ville inte ha killar helt enkelt. Nu så tycker hon bara att det är kul att jag är gay. Och när det gäller min pappa, det var inte så himla komplicerat. Jag avdramatiserade det väldigt mycket. Jag skrev en lapp på hans kylskåp där det stod så här, jag var tillsammans med en tjej då som vi kan kalla för A just nu. Och då skrev jag, hej pappa, hoppas att allt är bra med dig. Jag vill bara säga att jag är tillsammans med A. För han visste ju vem den här flickan var då också. Jag hoppas att det är lugnt. Och så satt den där lappen på hans kylskåp. Det var en sån här post-it lapp liksom. Väldigt odramatiskt. Den satt där säkert en månad. Jag tittade på den där varje gång jag var där. Jag tänkte, varför har han inte kommenterat någonting? Varför har han inte tagit ner den? Jag var där ändå rätt ofta, någon gång i veckan liksom. Och sen så, helt plötsligt en dag när jag var där, så hade han tagit ner lappen och kom in till mitt rum med ett litet flin och sa, vad är det här för någonting? Och jag var liksom lite nervös. Jag bara, har du inte läst den där än? Nej, sa han. Och sen så skrattade vi båda två och han sa att det var lugnt. Och jag var typ såhär, okej, hejdå, hejdå, hejdå. Jag tycker det var väldigt pinsamt. Hade jag lika gärna kunnat säga det till honom. Jag tror att
det viktigaste är att inte göra det så jävla dramatiskt. Bara säga till sina föräldrar hur svårt och jobbigt det än må vara. Jag är bisexuell. Eller jag är lesbisk. Och bara säga det. Det är skitsvårt. De där orden är jättesvåra. Man kan stå där och inte få ur sig det i flera timmar. Jag vet. Men jag tror att det är det bästa sättet. Eller så bara skriver man en jävla post-it-lapp och sätter på kylskåpet. Hej, jag är gay. Puss. Eller hur? Det tycker jag. Det var alltså hur jag kom ut till mina föräldrar. Och det var ju egentligen... Alltså att komma ut till min pappa var ingenting överhuvudtaget. Kändes ingenting. Det var bara så här, okej. Det var lite jobbigare att komma ut till mamma. Eftersom jag inte ens hade tänkt att komma ut till henne. När jag hade min första flickvän då. Då hade vi umgåtts i princip varje dag i flera månader. Och mamma tyckte det var lite jobbigt. Hon ville inte riktigt att den här tjejen skulle sova över hos mig. Jag hade ju inte liksom uttalat att ja, men det här är min flickvän. Även om mamma måste förstått det då. Sen en gång så skulle jag åka hem till henne. Sova över där och... jag fick inte. Grät och skrek. Jag vet inte riktigt, jag är riktigt drama queen, men jag gjorde det. Jag gick ner, packade min ryggsäck och sprang ut. Och hon sprang efter och skrek. Hörru du, nu kommer du tillbaka här. Så då sprang jag tillbaka in och sa, kom igen nu då. Jag måste få sova hos henne. Typ så. Hon bara, varför då? Jag bara, jag måste bara få göra det. Hon bara, varför då? Jag bara, men det är min flickvän. Och där kom det fram. Alltså, det här var ändå typ ett och ett halvt år efter att jag kom ut som lesbisk. Det var min första flickvän då som jag hade. Och jag tror att det var det som var grejen. Det var första gången. Det var nästan som att komma ut på riktigt då. Eftersom jag inte hade haft någon flickvän innan. Jag hade varit lesbisk men jag hade inte haft någon flickvän. Så för mamma hade det inte blivit på riktigt. Det var när jag hade den här tjejen och när jag sa, men det där är min flickvän. Det var då det blev på riktigt. Och då började hon gråta igen och sa, det vet jag väl att det är. Varje gång som jag försöker prata som min mamma så blir det så. Då kramades vi och sen så var allting lugnt. När jag kom på att jag var lesbisk så kände jag en enorm glädje i min kropp. Jag var inte ett dugg arg, ledsen, förtvivlad, rädd eller någonting. Jag var bara riktigt glad. Det kändes som att jag inte liksom behövde låtsas längre att jag tyckte om killar. Jag behövde inte springa efter killar längre. Och jag ville bara att alla skulle få reda på det. För jag är en sån här person som är öppen som en bok. När jag känner någonting så visar jag det. Och när jag tycker någonting så säger jag det. Så det svåraste, det var ju att komma ut till mina två närmaste vänner som jag hade då. Den första personen som jag sa det till liksom på riktigt då, som inte var bi eller lesbisk själv. Det var min kompis, min nära kompis Hanni. Och vi stod nere i mitt rum och då så sa jag till henne, jag måste säga en sak. Hon sa, vadå? Jag bara, jag kan inte säga det. Hon bara, jo kom igen. Jag bara, nej. Och sen två sekunder senare sa jag, måste säga en sak. Alltså det kliade i hela min kropp, jag var tvungen att säga det. Det satt på tungan, men jag kunde bara inte säga det. Och jag bara, måste säga en sak. Säg det. Jag bara, jag måste säga en sak. Men säg det då, för fan. Ja, och jag sa sådär hur många gånger som helst och jag fick ångest, min mun blev totalt förlamad liksom. Så jag sa det inte. Och så mådde jag skitdåligt för att jag inte sa det. Sen så när vi gick ut ur mitt hus och fortsatte att gå längs min gata. Så helt plötsligt så bara så här. Och det var jättesvårt att säga det. För att det var liksom första gången jag sa det öppet. Det var innan jag hade skrivit det på min Lunarstorm-sida också. Lunarstorm i alla fall. Ja, och hon sa. Ja, okej. Men det visste jag ju redan. Och det var ganska kul. Alltså hur fan kunde hon veta det? Jag ser ut som en tjej. Jag har haft killar på mina väggar. Allting som jag... Alltså jag har bara haft straighta kompisar. Ingen på våran skola var öppet homosexuell eller bi eller någonting. Det var liksom helt sjukt hur hon kunde veta det. Och jag hade ju liksom precis kommit på det själv också. Hur kunde hon redan veta det? Tänkte jag. Ja, men och sen så skulle jag berätta det för min andra kompis. Elin, min andra liksom närmaste vän. Då vågade jag inte säga det. Jag skulle säga det men jag vågade inte säga det. Så då skrev jag det på en lapp och la det, den här lappen i hennes skrin. Sen ångrade jag mig som fan när jag kom hem. När jag hade gått därifrån. Jag bara nej. Hoppas inte hon tittar i det där skrinet så här. Sen så bara nej, jag skiter i det här. Och sen så tror jag att jag ringde henne eller skrev sms. Jag kommer inte ihåg, jag sa...
kolla i ditt skrin. Hon bara, vadå då? Jag bara, jag har skrivit en lapp till dig. Hon bara, okej. Och sen så hade hon kollat på den och så sa hon, ja men det är lugnt. Så, men jag tror inte att hon riktigt trodde på mig faktiskt. Hon var den som var mest kritisk till min läggning under en lång tid. Men det förstår jag ju också. Vi hade känt varandra sedan vi var 3-4 år. Jag har varit liksom helt galen i killar och haft killar på väggarna. Ja, det var allt för mig att rissla den här gången. Hoppas att ni tyckte att det var intressant. Och om ni vill ha fler tips om hur man ska komma ut på bästa sätt, för det är ju olika beroende på vem man är som person, vad som passar bäst, så är det bara att kommentera här nere. Eller gå in på min blogg varalesbisk.nu och kommentera. Där finns även min mailadress för de som vill ha lite hemlig kontakt. Det lägger jag ju inte ut på bloggen. Ifall ni mailar mig på min vanliga mail så är det liksom bara mellan oss två. Jag är jätteglad att jag får vara med på den här kanalen och vi kommer ha skitkul framöver. Och jag hoppas verkligen att ni kommer tycka om mig och alla andra underbara, söta personer som videobloggar här. Ha det så fint allihopa.